húsznak újra kinn az Herrnhausztan színe per i Maria sírkán. Hát egy urmán van már ganska uppriktigt med en fråga till den vuxne mannen från Nazaret. Gode mästare, vad ska jag göra för gott för att kunna leva ett meningsfullt liv? Och svaret han får är enkelt, koncist och outhärdligt. Gå och sälj allt du har och ge åt de fattiga. Kom sen och följ mig. Det var versionen i Markus evangeliet. Vilken tur då för mig att jag har leasat min lilla Toyota Vigo. För övrigt, skön jul med många klappar förstås till alla dem som inget får. Marknadsföreningens Luciamorgon i Mariakyrkan. Och jag börjar med att tacka John Folin för en fantastisk melodi på sin säckpipa. Och jag vill också säga tack så mycket till Liselgräns skolans Luciatåg under ledning av Elisabeth Fahl för en underbar föreställning. Det går knappt att få mer ljudstämning än så här. Och tack för att ni kommer hit till oss och sprider ljus och värme. Marknadsföreningen är en ideell förening. En ideell förening som startades 1933 och vi har alltid varit politiskt och religiöst oberoende. Och den här ideella föreningen består av en otroligt massa människor som då är aktiva i föreningen. Vi har över 1600 medlemmar. Vi har ett stort antal av dem här och går på minst ett eller flera möten per år. Dessutom har vi en stor trupp som är extra aktiva med styrelser, aktiva i programgrupper, mentorer, NEO Future också vidare.